en av sina bästa prestationer för säsongen i senaste bortamatchen mot AIK, där det ju blev 3 målsegrar eller kryss. Djurgården har vunnit 3 matcher, Värnamo har vunnit 2. Och här kommer Djurgården genom Mikael Andersson och ett av Djurgården! Men det ser inte Ladebäck för att de två är... Alltså, man ser säkert på att han frispark. Istället det här läget för Djurgården. Fallenius spelar den vidare mot toppbacken Goyen. Här är en Goyen och här är 2-0 Djurgården! Kolla på en detalj som toppbacken Goyen gör det. Fallenius. En Goyen. Och här borta är Priske! Fallenius torkar av sig Axel Björnström. Här kommer Oskar Fallenius, petar vidare mot Mikael Andersson, men där är också Priske! Allsvenska klubbar är intresserade av. Här är Selkovic. Han är en av dem. Selkovic! Och vilket mål han gör i sin 100:e allsvenska match! Aydin Selkovic! Här är Limatan. Också Limatan. Det är självmål från Mattias Siltanen när han ska spela den där hem mot Filip Manojlovic. Aj. Ja, vad hände där? Och 1 poäng på de 2 senaste bortamatcherna. Frågan är om det ska bli ett hattrick för August Priske. Kommer lite över vinkel här. Han har Jeppe Åkesmäs in i straffområdet. Här finns också Ahmed Saed! Räddning och sen är turen i mål från Rockels. Adam Ståhl vinkar i bortre delen av straffområdet. Många djurgårdare är inne i boxen nu. Här är Theo Bergvall. Tar han sig förbi. Här är Theo Bergvall. Och här är Patrik Åslund. Vilken prestation av Theo Bergvall. Mot ett Värnamo som fortsätter att släppa in mål. Djurgården tillbaka på vinnarspåret igen och får sin revansch. Var ju det enda laget som inte hade gjort mål mot Värnamo den här säsongen, men nu gör de 6 stycken och det var inget snack om saken. August, skytteligaledning, hur känns det här? Nej, det är nice såklart. Det är en personlig grej som man jobbar mot, men framförallt bra med en fin seger. Men hur viktig är skytteligan för dig? Nej, det är både och. Det är en grej som är nice och kul efter säsongen. Men jag tycker det viktigaste är att laget liksom presterar och att vi når vår mål för den här säsongen. Berätta då om matchen i stort. Vad säger vi om Värnamo? Nej, men de kom väl ut och försökte egentligen rätt fint att spela. Och vi straffade dem på några kontringar och några snabba anfall. Så det tycker jag vi gjorde väldigt bra. Din egen insats idag? Nej, helt godkänt egentligen. Med i de första 2 målen var jag med i liksom targetspelet och sen de nästa 2 gör jag såklart och sen de sista 2 är bara bra jobb i de andra. Men jag tycker allt i allt en jävligt bra insats för oss idag. Hur viktigt var segern nu att studsa tillbaka efter Gais-matchen? Nej, det är viktigt. Det är klart. Det var första gången vi förlorade efter uppehållet. Så det var viktigt att få ett fint bounceback. Ja, 6-2 här mot Värnamo. Vilka siffror? Ja, det var påminner lite om Sirius-matchen kanske. Jättegott. Kändes som att vi behövde den här vinsten efter senaste prestationen mot Gais. Vi hade en revanschkänsla i oss och jag tycker vi visar prov på fina offensiva aktioner samt som vi håller hyfsat stängt bak. De får 2 mål och det gör lite ont som en försvarare, men i det stora hela tycker jag att vi gör det bra. Delar lite i vissa perioder där vi slarvar och det är svårt att vara helt 100% i en fotbollsmatch, så är det. Men ni var inte helt nöjda när ni kom ner i paus trots ledning med 2-0? Nej, men det är man väl aldrig. Det är så jävla mycket känslor, så när man kommer ner dit så blir man ju typ som 3 år och sina känslor är det viktigaste som finns. Men
blickar man tillbaka så tror jag att det var en rätt okej första halvlek. Men det är bara att när man etablerar spelen på deras planhalva och tappar den så måste man vara snabb på att ta tillbaka den och inte ge dem någonting. Lätt att komma ur fokuset ibland kanske. Men ni hittade fokus igen efter de hade gjort sina mål? Ja, det tycker jag. Men det var en period där i kanske 70:e minuten tror jag. Där jag känner att vi har en rätt ordentlig dipp. Där Värnamo gång på gång spelar igenom och centralt och kommer till lite farliga grejer och de får mål. Men sen så får vi in direkt ett mål med vem det nu är, det vet jag inte vem det var som gjorde den. Och sen efter det, jag tror det var Ockels. Sen efter det så känns det som att vi har kontroll på det och Värnamo pallar inte riktigt mer. Och vad ska vi säga om August Priske går upp ur skytteligaledning, 17 mål? Ja, det är en jävla prestation, en fruktansvärt bra anfallare. Den bästa anfallaren jag har spelat med och det blir tufft att se om han är kvar nästa år. Men Bosse är nog glad när han gör mål. Det blir extra pengar in till Djurgården. Så det... Vad sa jag till i halvtid? Han sa passa Priske så han tjänar mer pengar. Nej, han sa passa Priske så han gör mål. Se till att passa Priske och gör mål. Gjorde 2 på en minut. Får lyssna på Bosse. Ja, Ahmed, hur var det att komma in idag? Det var extremt kul. Skönt med vinst, 3 poäng. Det var det viktigaste. Din egen insats idag då? Tycker kom in borde vara fokuserad lite mer från början. Kom in i det mer och mer. Borde gjort ett mål där. Så helt okej. Vad betyder det för det här inhoppet? Extremt kul att få hoppa in, få minuter i Allsvenskan och så förhoppningsvis får jag bygga vidare på det. Lär du dig mycket mer liksom, när du kommer in i matchsituation kontra när du tränar med killarna? Det är klart. Det är en sak att träna och det är en sak att spela match. Man lär sig nya saker på träningar men man lär sig också andra saker i match. Det är en annan tempo. Värnamo då, som motståndare idag, hur var de? Jag tycker vi var bättre idag. Vi spelade ut dem, vi hade bollkontroll. Vi gjorde flest mål och vi vann. Så då... Hur firar du sen hemmadebuten här i Allsvenskan? Inget speciellt. Var med laget nu efter på middag och sen bara gå hem och vila och komma på inför nästa vecka. Tackar. Tack så jättemycket. Ja, Patrik, vad säger vi nu efter 6-2? Skönt, roligt, välförtjänt. Så det går väl inte att beskriva det bättre än så. För egen del då, hur var matchen? Kul att få komma in. Kände att jag gjorde bra av det. De minuterna jag fick så gjorde jag det bra, så det finns inget att klaga på. Ja, berätta om målet. Men jag tror vi spelade upp bollen här på vänsterkanten. Hade lite kombinationer. Theo gör någon riktigt sjuk grej. Jag vet inte exakt, men det var någon tunnel här och där. Och sen så är det väl inte mer än att jag lägger in den. Hur viktig var segern för er nu? Jätteskönt att studsa tillbaka från förra helgen, så det är jätteviktigt. Ja, Theo tillbaka från sjukdom. Hur har det varit med dig? Nej, det var tufft mot guys. Klev ut magsjuk som sagt, men kändes bättre idag. Ja, matchen idag då, om du ska ta och berätta lite om den. Nej, men upp och ner. Vi är klart bättre, men sen släpper vi till lite väl mycket tycker jag. Men vi har ju otrolig spets och gör 6 mål, så att skön vinst. Precis, du fick komma in i paus. Hur gick det för dig? Nej, men bra tycker jag. Som sagt, varit lite krasslig i veckan, inte tränat så mycket, så att kanske lite timing off, men kom ändå in i det och det kändes bra. Och du gjorde en orimlig dribbling. Ja, är du förvånad? Nej, tack. Vi möter ett väldigt gott lag idag. Och när vi kun klarar att vara 70-80% av vad vi bör vara för att kunna konkurrera, så blir forskjellen enormt stor. Så vi tappar fullförtjent. Vi blir löpt över i denna matchen här. Motståndaren ser ut som det är ett helt annat nivå än det vi har idag, och det är helt riktigt. Så vi klarar dessvärre inte att mobilisera och ha den intensiteten som vi bör och ha för att kunna konkurrera i en match som detta. Så vi blir rätt och slett bara, speciellt i första halvlek, så blir vi har för stora avstånd och ger Djurgården för för stort rum till att spela i, och då är de mycket bättre än oss. Så det är väl uppsummerande kampen. Tack för det, och varsågod Janni. Yes, really balanced first half. I think we were in a good overall level as a team. Maybe a bit were sometimes missing some spaces what we could have used a bit better. Beginning of second half, absolutely
magical moment. It was 15 minutes of really good football, and then we started to we had a bad moment, really bad moment, and then dropped our level a bit in that one. But then luckily, or a bit with the help of with the substitutions, we got it back. So I have to be really happy with the win, and then overall that it's been tough 2 games, and then we needed this kind of performance in this moment, and then gives us a good stepping point also for the next match. Tack Janni, då går vi över till frågor. Janni, hur är läget med Keita? It was, I think it was twist. Nothing. I think it's nothing bad, but then I said it before. We have to wait, but I think it was just a bit of twist in the ankle, so we will see. But I think normally we handle those quite fast. But I think Theo Bergvall stepped up really well in the second half. August, han leder skytteligan nu, men inte bara för målen han gör, om man även tittar på spelet och sådär. Vad betyder han för ert lag och ert offensiva spel, och hur ser du på hans utveckling i år? Yeah, I think he's doing exactly what a really good striker needs to do. He was not great in the first half, but then in the start of the second half he was really there, and then those moments I think which been a bit difficult for him, that when the game goes on and he gets tired, so he's a bit losing focus in that moment, and it starts to be a bit outsider in the game. So he has grown a lot during the season with that we want to keep him always on the pitch until the end, because we know that something good that he can create something good. So really happy for him that once again he got the reward of his hard work. But then it's a good sign that a young player like him, he can improve a lot also to the second half, and he was not bad in the first half, but then not totally there, but then that you can step up like that, that's a really good signal. Samtidigt så har ni ju 5 olika målskyttar på 6 mål. Hur värderar du det? Ursäkta? Ja. Utöver Priskas 2 mål och att han är skyttekung, så har ni ju 5 olika målskyttar i matchen. Hur viktigt är det? Yeah, absolutely. It's important that, and normally in these kind of games, there has been a couple of games that only Tokmak and Priske scoring, but today it was, I think it would have been almost a perfect substitution from me if Ahmed would have scored, but then he was not. He had a big involvement in almost all the goals what we scored in the end. So it was, of course, really happy, and it's really good for the confidence of Patrick Åslund. He absolutely needed those goals, and then Jeppe Okkelis is just in a really good level every time when he's in the finishing zone. He almost scores. So of course it's important, and Tokmak is. I think it was a bit tough moment for us in the game in the first half. I think Värnamo was having a bit of control, and then that's normally a moment for Tokmak, because he can give us a bit breathing time by scoring in that moment. So yeah, really happy overall, and then it's a shame that we haven't been able to totally get this kind of flow what we get in these certain kind of games. There's been amazing results for us, and good entertainment for the fans in these couple of games home. But then it's important. But I think it's important for the whole team's confidence. Janni, du ger ju Ahmed Said chansen idag, byter in honom före Jeppe Ockels, före Zacharias Savo. Vad är det som gör att du ger honom chansen just nu? Yeah, we wanted to give him a bit minutes. Because in our League Cup games, in the last 3 games, he has scored 5 goals. He has stepped in Allsvenskan 1 time. Before this, he assisted a goal. So I think he's in many ways he has deserved it. And then it's been a bit tough for him, because he's 17, and then he wants to step up, and then he's a good player also for the Swedish national team in the under-17s. But then
we want to, of course, give these kind of chances if there's a moment to do it. And then now we felt that it was a good moment for him. And then I think he did really well in his especially in the final third. He's really dangerous. He knows where the goal is, and he knows where the spaces are, and he knows where the teammates are. So I was really happy for him that he could step up for us like this. And then, but I didn't think really that instead of who I make the substitutions. So we were thinking a bit about the team, but Jeppe have been having a bit tough week, so we were thinking to make it earlier, but then we decided when it was 4-0 that okay, we give him a bit break and then put him later in. Då avslutar vi med en fråga här uppe. Janni, Fotbolldirekt. Kände du en extra skärpning inför den här matchen, Värnamo, med tanke på att ni faktiskt förlorade senast och att de har gjort fina, starka insatser mot både AIK och Malmö FF? Not sure if I totally follow up the question. Jag tänker på att Värnamo har gjort en hel del starka resultat på slutet. De slog AIK senast innan landslagsuppehållet. We have a big respect to Värnamo in this game as an opponent, because I think they play good football. And we saw it in the second half what they can do with the ball. They find the inside spaces really nice, and then they have like this attacking football approach. So we had no, and that's why we wanted to have this high press approach to this game, that we are really trying to put the centre backs under pressure, so we can they can't like use their game. And then time to time it was working well, but then I think Värnamo was doing a good job in many moments to just penetrate. They brought the third player over there, and when we had two midfielders, it was sometimes a bit tough. There was moments when they were totally able to break our press, but then we were a bit like anticipating difficulties in the pressing phase or the defensive phase, maybe a bit more, because Värnamo has also changed quite much approach in the latest games, like different kind of formation and wingers who are pretty inverted and a lot of like structural strengths what they are using according what the players what they have, and it's we were of course expecting Liimatta in the starting lineup, because he's been I think quite good player for them, that he's many times the free player in the middle what they are trying to search, but then overall happy with the performance in that way, that we were able to be quite effective in our defensive play. En sista fråga. Att ni nu äntligen har hittat rätt efter en till stora delar ganska svår säsong. Den här stabiliteten. Är det viktigt för dig att ni inte kommer att sälja för många spelare i kommande januarifönster för att kunna bygga vidare på det här på ett fint och tydligt vis till nästa säsong? Yes, absolutely. We want to have a certain kind of stability, because it has been really weird season in the way that when we started the season early in the spring, we had a lot of players, and of course luckily we in that moment we had a lot of games, Swedish Cup and Euro games, and then Allsvenskan started. So but then we lost almost like, put it mildly, over one third of the team with the injuries, and then we suffered in the spring a lot, and then we got the players back, and it has been better after that. And now the big difficulty is that we have the whole team is almost in shape, that there's no injuries, and then we have the couple of extra foreigners in the team, that there's always really quite many disappointed players who don't get to start the games, and then we are trying to like sort of manage that all the time. But then this is a really important time when we are thinking about the next year's team, that what kind of structure we will have, and of course there's going to be some changes, but then the big idea that of course we want to have a continuity,
and then also in the way we play, and that the flexibility needs to be there, and we have to use also the profiles of our players for our benefit, that we use them in the right way, and that hasn't been totally easy also because we have so in similar same positions we might have a bit different profiles. So but it's been a roller coaster like this year in many ways, but then I think we are just aiming to get a good end for the season. So the last 2 games are absolutely vital for us, that we need to climb up as high as possible in the table and take what we can from this season. But yeah, at the moment situation is really good, and then let's see what the after season is then bringing us. Och med det säger vi tack för idag.